Här bygger vi Västlänken, våren 2021. I Deltappcentralen arbetar vi med det här just nu. I Gullberg fortsätter vi tunneldrivningen för att bygga Västlänkens huvudtunnel. Tunneln blir cirka 100 meter lång och beräknas vara klar under sommaren 2021. Vid kombiterminalen pågår bygget av Västlänkens huvudtunnel för fullt. Under våren och sommaren kommer vi att utföra ledningsarbeten på Kruthusgatan. I området där stationscentralen kommer att ligga arbetar vi bland annat med att gjuta tågtunnelns botten och tak. Parallellt med gjutningarna installerar vi slitsmurar som bildar huvudtunnelns väggar. Under våren blir vi klara med slitsmursarbetet. Vid Bergslagsgatan ska vi lägga om ledningar och påbörja byggnationen av ett utrymme för brandgasevakuering. Det är en säkerhetsåtgärd för att få bort eventuella rökgaser i stationsbyggnaden. Bergslagsgatan är därför stängd för genomfartstrafik i cirka 3 år. I området vid Södra Sjöfarten arbetar vi med att färdigställa en av 2 sänkbrunnar som har byggts i delprojektet. Nils Erikssongatan är stängd för genomfartstrafik fram till i början av juni, medan vi arbetar med ledningsomläggningar. I deletapp Kvarnberget arbetar vi med det här just nu. I området kring Kanaltorget och Maritiman arbetar vi med att förstärka Götatunneln och utföra omfattande bergschaktsarbeten för Västlänkens huvudtunnel. Bergarbeten pågår i höjd med Sankt Eriksgatan ner till Packhusplatsen. Arbetsmomenten som vi utför är bland annat borrning och sprängning. I det här området kommer vi även att förstärka berget med bultar. Vid Packhusplatsen, i deletappens södra arbetsområde, arbetar vi med att stabilisera marken genom att installera kalkcementpelare och sätta styrväggar. Därefter börjar vi installera slitsmurar som ska bära det kommande tunneltaket. I deletapp Haga arbetar vi med det här just nu. Under Otterhällan bygger vi Västlänkens huvudtunnel. Våra arbeten norrut går försiktigt fram för att säkerställa att byggnadsminnet Länsresidenset inte tar skada. Söderut passerar Västlänkens huvudtunnel ett antal underjordiska konstruktioner, bland annat Kungsgaraget och Götatunneln, vilket gör att vi även här måste gå försiktigt fram. I Rosenlund påbörjade vi i januari grundläggningsarbeten för den tillfälliga bro som ska byggas i anslutning till Skattehuset. Bron grundläggs på mikropålar och ska upprätthålla framkomligheten i trafiken under tiden då vi bygger väggar och tak för Västlänkens huvudtunnel. Under våren fortsätter arbetet med station Haga i Pustervik och vi utför förberedande arbeten inför gjutning av nästa del av tunneltaket. Vi installerar bland annat slitsmurar och utför jetinjektering för att täta utrymmet mellan berg och slitsmur. Strax norr om Hagakyrkan övergår jordschaktet för station Haga från att byggas i jord till att byggas i berg. Innan vi kan påbörja några bergarbeten för stationen behöver vi schakta omkring 27 meter ner under Parkgatans nivå. Schaktarbetet kommer att ske i etapper och inleds med att vi installerar spont. Vid Föreningsgatan ska vi bygga ett ventilationsschakt. Under våren jobbar vi vidare med kärnborrning inför injektering. Schaktet byggs sedan med en sprängfri metod. Vid Linnéplatsen mynnar servicetunnel Linné, som vid årsskiftet nådde korsningen för Västlänkens huvudtunnel. Servicetunneln är nu klar och kommer fortsatt användas för byggtrafik tills dess att Västlänken står färdig. I Landala, 60 meter under marken vid Södra Victoriagatan, pågår nu bygget av Västlänkens huvudtunnel. Härifrån kommer vi börja driva tunneln norrut mot station Haga och i ett senare skede även österut mot Korsvägen. Längs med huvudtunneln ska vi även bygga en parallell service- och räddningstunnel. I deletapp Korsvägen arbetar vi med det här just nu. I Johanneberg spränger vi ut flera servicetunnlar och teknikutrymmen. Och under våren börjar vi spränga ut delar
av själva station Korsvägen. Vid Korsvägen sätter vi stora så kallade RD-pålar, norr och söder om det blivande schaktet. RD-pålarna bildar schaktväggar som tätas mot inläckande grundvatten. Jorden som ska grävas bort stabiliseras med kalkcementpelare. I arbetsområdet inne på Liseberg börjar vi anlägga slitsmurar bakom Rondo. Slitsmurarna blir en del av Västlänkens huvudtunnel mellan berget under Liseberg och Mölndalsån. Vi börjar också bygga passagen under gångstråket. I berget under Lisebergshjulet spränger vi ut station Korsvägens östra del fram till Korsvägen. Vid Mölndalsån driver vi ner stålpålar på båda sidorna av ån och även i vattnet. Pålarna bildar väggar för jordschaktet som ska grävas. Vi kommer senare att leda om ån via en akvedukt över det schakt som vi ska gräva för Västlänkens huvudtunnel. Arbetstunneln i Jakobsdal och Skår blir klar under våren. Därefter börjar vi driva servicetunneln och Västlänkens huvudtunnel. I den norra delen av vårt arbetsområde i Almedal börjar vi spränga ut skarven mellan den delen av tågtunneln som byggs i berg och delen som byggs i betong. Under våren avslutar vi vårt spontningsarbete längs med sträckan där Västlänkens södra tunnelmynning ska byggas. Därefter sker en del tätning och markstabilisering innan vi kan påbörja utgrävningen av fraktet. Samtidigt som vi bygger Västlänkens tunnlar och stationer planerar vi för det som ska komma i nästa skede. Just nu förbereder vi förfrågningsunderlag inför upphandling av en leverantör för installationer av bana, el, signalsystem och telekommunikation. Installationerna kallas för bästarbeten och gör att tågen slutligen kan börja rulla när Västlänken står klar 2026.